Ja, men hejsan. Välkommen till kanalen. Du slipper se mig i bild idag. För att det här är en av mina berömda kortisar. Nej, jag hade 2 klipp här från utlandet som jag tycker faktiskt att det här måste vi se. Det får aldrig glömmas bort vad det är som pågår runt om i världen. Vi har problem på hemmaplan, absolut. Kanske vi får ett tillfrisknande nu. Idag så har det utsetts nya ministrar, ny regering under ledning av Kristersson, Ulf. Så har Moderaterna tagit 13 ministerposter, Kristdemokraterna 5 och Liberalerna 5. Ja, ni behöver inte höra mig tjata om det igen kanske, men jag tittar och tittar. Det finns ingen SD-minister. Moderaterna är mindre än SD. Moderaterna får 13 ministrar. Kristdemokraterna och Liberalerna, de är tillsammans hälften så stora som SD. De får 10 ministrar. Nog om detta. Ni vet vad jag tycker. Det är åt helsike. Det är helt fel. Hur SD på riktigt ska kunna sköta sig och trycka på. En minister är en minister. Det är en position där man har stora beslutande möjligheter, aktiva möjligheter att agera. Att spela spelet bakifrån finns det många som tror att man kan göra. Och det är klart, visst intryck kommer att göra, och det finns omröstningar där man kan ju då gå antingen för eller emot. Och vi har i alla fall minst 3 liberaler som inte kan acceptera ett valresultat. Men de har också sagt att de kommer att rösta emot i flera frågor där då SD lägger fram förslag, eller man kan säga förslag som är SD-influerade. Jag får se om jag tittar närmare på den här ministerlistan. En sak är fullständigt helt klar, och det är så fantastiskt befriande, en stor frihetskänsla att faktiskt slippa se. För att jag menar, tänk om de här vanliga namnen hade suttit där. Statsminister, Maggan, justitie, Lillmogg och så vidare och så vidare. Det finns ingenting av det här. Utan det finns nog flera namn här som är nog ganska bra och som kan göra, hoppas jag, som gör ett bra jobb. Jag ser att flera av dem har ju en bakgrund inom det de faktiskt ska basa för. Att man har en erfarenhet av försvarspolitik, att man har en erfarenhet av ekonomi, att man har en erfarenhet av juridik. Och ägnar vi oss då juridiken bara en liten sekund, så kan jag ju säga att jag trodde ju faktiskt att Moderaterna skulle sätta Johan Forssell som justitieminister. Men det blev då Gunnar Strömmer som justitieminister. Ja. Han ska få sin chans. Rent spontant så är han ju naturligtvis 100 gånger bättre än Lillmoggen, för ingen kan vara sämre. Men jag tycker nog att Johan Forssell har varit mera med i matchen, mera utpräglat kunna identifiera problem och förklara dem. Det kanske Gunnar Strömmer kommer att kunna, men det som jag har sett av honom hittills i andra sammanhang har väl varit en viss vekhet, tycker jag. Men visst, kom igen, visa. Och nu Gunnar Strömmer, så är det tisdag när det här spelas in. Gå till jobbet imorgon. Det kommer väl rulla in kanske redan tidigt. 7-8 bläcket. Och innan lunch så hinner du sparka rikspolischefen och hela hans entourage. Det är det första du bör göra. Och utse en rikspolischef med de hårdaste nypor du kan hitta. Den rikspolischefens jobb blir sedan att rensa upp i träsket. Alla de chefskadrar som har tillsatts under Dan Eliassons ledning, de ska väck. Men det ska skötas med fria händer utav den nya rikspolischefen. Men det viktigaste jobb, det är att tillsätta en riktig kraft på det.
Samtidigt så tittar du naturligtvis på vad som sitter som i ledningen för åklagarmyndigheten samt Domstolsverket. Börja omedelbart att tillsätta en arbetsgrupp, inte långbänk nu 34 år, utan en arbetsgrupp som omedelbart ska lägga fram förslag som ska tas i riksdagen om borttagandet av deltidsfrigivningar, där det ska utgå instruktioner till domstolarna att det är slutdömt i de nedre regionerna. Det ska dömas i de övre skalan. Ska det vara lägre straff från straffskalan så ska det vara möjligtvis under mycket speciella omständigheter och kanske någon förstagångsförbrytare. Är det någon som använder fängelset som svängdörrar och åker ut och in, då ska du automatiskt hamna på den övre halvan. Så vi behöver egentligen inte, som jag har tjatat om, vi behöver inga straffskärpningar. Vi behöver använda den straffskala fullt ut som vi redan har. Ja, så är det. Ja, de tunga posterna är ju naturligtvis då statsministern, och det är ju naturligtvis då, som vi redan vet, Ulf Kristersson. Nu har han sitt elddop, nu ska han visa vad han går för. Justitieminister är också väldigt tungt, och där var alltså Gunnar Strömmer. Migrationsminister måste ju vara ett väldigt viktigt jobb naturligtvis. Där man satt till en dam då vid namn Maria Malmer Stenegård. Jag har ingen aning om vem det är, men det får vi se. Utrikesminister är ju en annan tung post, Tobias Billström. Räcker han till för det? Ja, det kan inte bli sämre än resebyrådrottningen från förr i vart fall. Men Tobias Billström får nog tuffa till sig lite, men det kan han kanske göra. När han blev tillrättavisad av sin förra chef, den lättkammade, så såg han ju ut som han hade blivit en badad kattunge. Han hade ju ingen ryggrad att stå upp emot den offentliga felaktiga tillrättavisning som den despotiske kom ut med. Där hoppas jag att Tobias Billström har vuxit till sig naturligtvis. Vi har en äldre och socialförsäkringsminister, och just det att det finns en äldre minister, alltså en äldre minister. Anja Tenje vet ingenting om henne heller. Elisabeth Svantesson som finansminister, ja, det kan i vart fall inte bli sämre mot vad det har varit. Hon kanske har en del sunda åsikter. Men nu är det ju inte bara sunda åsikter och ett följsamt beteende som behövs, utan det är hårda nyper över hela linjen. På Kristdemokraternas sida så har vi Acko Ankarberg som ramlar in som sjukvårdsminister. Hon var ju en gång i tiden en kandidat som ställde ju upp och tävlade mot Ebban för att då få partiledarposten. Det förlorade hon. Jag vill minnas att det var väl lite krusningar på vattenytan där, va. Men hon kanske kommer att bli bra. Energi- och näringsminister Ebba Busch. Det är väl faktiskt en av de viktigaste posterna precis just idag. Men hon har flaggat för att det ska byggas flera kärnkraftverk, och snälla rara, inte bara bygga nytt utan ta faktiskt in hela. Det kan du göra då på vilken som helst av dagarna när du kommer till jobbet. Kalla hit alla experter vi har på kärnkraft. Och så naturligtvis dag 1 före lunch så sparkas hela ledningen för Vattenfall, och så tillsätter man dugligt folk som begriper det här med förnybar energi, det vill säga kärnkraft. Med rätt folk på Vattenfall under Ebbas ledning så kan vi försöka att sträcka upp det här, komma tillbaka till att vara egenförsörjande när det gäller kraft. Se om det inte går att starta mellan 1 till 3 nedlagda kärnkraftverk. Det finns experter som har sagt att det ska kunna funka, så att gör det, du snäll. Ja, Liberalerna. Ja, jag kan ju egentligen inga namn där, så att det är Johan Korven Persson, han blir arbetsmarknads- och integrationsminister. Jag tror att han har fått den där integrationsministerposten, vilket är oroande. Just för att man ska på något sätt detronisera eller avdramatisera själva ordet eller de handlingar som måste ske inom integration. Johan Persson på integrationsområdet, det känner jag mycket stor tveksamhet inför, och det kan hoppa upp och bita alla våra önskningar om vad som måste ske i Sverige när det gäller just migrationen.
Därför att vi vet ju alla vad den är för, och den är för mycket. Så att han på den posten, det är väl där jag har mitt största frågetecken idag. Okej, jag tror vi lämnar lite små diskussioner omkring det. Alla läser nog, och det kommer att komma många kommentarer från många här på tuben om utseendet på regeringen. Min grundsyn är, det är ett fullständigt vansinne att SD inte har poster. Det är nummer 1. Nummer 2, det är underbart att vi inte har en sosse-vänster-MP-ministär som hade stuttit på den där listan. Det kunde ha varit en sorgens dag idag som man hade fått ta del av. Inga av de gamla namnen som vi alla har lärt oss att, vad ska vi säga, har lärt oss att uppmärksamma så mycket. Ingen av dem finns där. Nu får de gå ut och pröjsa sina taxiresor själva och söka jobb och så vidare. Tyvärr så är det ju många som sitter kvar i riksdagen och kommer ju då att bete sig där. Jag väntar fortfarande på att se någon utav de där på den sidan att gratulera den nya regeringen. Lycka till med jobbet. Gör så gott du kan. Jag kommer att opponera, jag kommer att diskutera, jag kommer att vara en hård opponent. Men du har fått jobbet, du har vunnit i ärlig tävlan. Grattis, grattis, grattis. Har du någonstans hört och sett detta, så snälla tipsa mig om det. Nåväl, nu när jag lägger ner det här lilla förtugget så kommer det att ramla in 2 stycken klipp från utlandet som jag har översatt. Båda är faktiskt väldigt koncentrerade till Holland. Och i Holland så sitter, eller Nederländerna, så sitter det ju en snubbe som heter Mark Rutte. Eller Rutte. Han har valt sig in, han har suttit sedan 2010. Det betyder ju att holländarna har valt det här hela tiden. Det är ganska så otroligt. Titta och lyssna på vad han presterar. Det är så det vänder sig i magen. Och naturligtvis så är allas vår kära Klasse Svabskaft med där mycket påtagligt. Därefter så kommer ett inslag med en vacker, klok ung dam. Hon är faktiskt bara 26 år gammal. Hon heter Eva, nu ska vi se, Vlaardingerbrøck. Det är säkert fel på både fram- och baksidan av det uttalet, men ni kommer att se vem det är. Och hon har ju faktiskt också varit programledare en tid på SDs kanal Riks. Och jag såg när jag bläddrade lite grann om uppgifterna på henne att det finns ju folk som är väldigt magsura. Därför då hade någon, hon var jätteduktig, jag såg lite inslag med henne och det är en mycket, mycket verserad och klok ungdom. Och då var det någon som hade varit in och klagat på att vad gör SD som ska värna om det svenska? Nu tar man in en tjej från utlandet som talar engelska. Lägg av. Alltså sluta med sånt där. Då har det slagit över någonstans åt helt andra hållet. Det finns väl inga människor som förnekar att det finns ett utland och att vi ska ha goda förhållanden med människor och länder och folkslag runt hela jorden. Självklart, det har vi alltid haft, och jag som har fått förmånen att resa runt jorden flera varv och träffa människor av alla de typer och färger och haft hur trevligt och bra som helst, skulle jag plötsligt då gå liksom in och isolera mig i rummet Sverige och bara umgås med jag vet inte vad. Nej, så är det naturligtvis inte, och det handlar inte heller om det när vi pratar om migrationspolitik och invandring. Vi pratar om oanpassningsbarhet, vi pratar om brottslighet, vi pratar om bidrag och bidragsfusk och många andra saker som är oönskade företeelser. Att vi ska ta del av och bli influerade av utlandet är självklart. Men det finns andra som vill påverka och influera utlandet på ett väldigt, väldigt otäckt sätt. Naturligtvis så är det väldigt lätt att ringa in då allas vår supernasse i världen. Klasse Svabskaft, som är mänsklighetens fiende nummer 1, vill jag påstå. Att inte det kan få bara ett avslut, att han detroniseras från sin plats i matkedjan. Det är hemskt. Han är med på ett litet klipp där. Right, gott folk. Med det sagt, jag har mycket många avsnitt som jag vill göra. Tiden räcker knappt till.
Så därför så blir det ett litet snackis här nu. Jag hoppas att du uppskattar de här 2 klippen som kommer. Och vi sätter väl igång direkt. Tack ska du ha och vi hörs och ses snart igen. Somewhere else that seems to be sliding into dictatorship is Holland, which may not entirely be a coincidence. The similarities between Canada and Holland are as startling as they are disturbing. Here's Canadian Prime Minister Justin Trudeau and Dutch Prime Minister Mark Rutte, leader of the laughably and ironically named People's Party for Freedom and Democracy. Apart from obviously sharing the same wacky lefty sense of humour, those two both are, of course, golden pin-up boys for Klaus Schwab and the globalist fantasists of the World Economic Forum. Only a few months ago, it was the Canadian government that attacked its own citizens in the most grotesque and terrifyingly authoritarian manner during the so-called truckers' convoy revolts, when the government actually froze the bank accounts and basically starved out any individuals involved in what was legitimate, peaceful, democratic opposition to COVID mandates. That ended badly for Trudeau, particularly after this shameful incident in which Canadian mounted police trampled over a peaceful woman protester. They just trampled that lady. Hang on. I've seen something like that before, haven't I? Reminds me of something. Oh, yes, Melbourne, under Dan Andrews. Media! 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 But I digress. Let's go back to Dutch Prime Minister Mark Rutte at the World Economic Forum in Davos last year, boasting about Holland's involvement with the World Economic Forum's global food innovation hubs, which is busily, quote, transforming food systems and land use. I'd like to highlight a World Economic Forum initiative in this regard, the World Economic Forum Food Innovation Hubs. And these hubs in Africa, in Asia, in South America and in Europe will allow businesses to connect regional stakeholders to skill innovations, because this is key, skill innovations that can address food systems challenges. And here, I'm particularly proud to announce that the Netherlands will host the Global Coordinating Secretariat of the World Economic Forum Food Innovation Hubs. The hubs are set out to transform food systems and land use, eh? I wonder what that means exactly. Well, your guess is as good as mine, but as I mentioned last night, currently the Dutch government is embarked upon insane efforts to slash greenhouse gases and reduce the amount of nitrogen ammonia in the soil by 30 to 70% by 2030, or even by up to 95% in some places, in order to meet green EU climate change targets that Holland has signed up to. And this means literally turfing people off their farms. I guess that's one way to transform land use and food systems, eh, Rutte? Well, the Netherlands House of Representatives has released a statement which said, quote, "The honest message is that not all farmers will continue in business. Those who do will have to farm differently." Wow, just think about that. But everyday, hard-working Dutch family farmers and others are now involved in massive and growing protests, hardly surprising, with tractor blockades, manure being dumped on government buildings or places, and there are accusations
of the Dutch secret police infiltrating the protesters, the same playbook used by Trudeau, allegedly. What a coincidence. And overnight, there are even accusations of shots being fired. This, by the way, is what happens when your national government gets penetrated by globalist activists from the World Economic Forum. Oh, does that sound like a conspiracy theory? Yes, it does. But alas, it's not me saying it. It's dear old Klaus Schwab, back in 2017, fessing up to what the World Economic Forum is really up to. I mention now names like Mrs. Merkel, even Vladimir Putin and so on. They all have been young global leaders of the World Economic Forum. Mm-hmm. But what we are very proud of now is the young generation, like Prime Minister Trudeau, President of Argentina and so on, that we penetrate the cabinets. So yesterday I was at a reception for Brand. I know that half of this cabinet, or even more, half of this cabinet are actually young global leaders of the World Economic Forum. Here, Eva, this sounds even too crazy for the crazies who govern us. But Dutch farmers are to be forced to sell their farms to the government and get out of the farming business. Yes, you'd think it is too crazy to be true, but it's not too crazy because our government consists of a bunch of inhumane, greedy liars and thieves. So it's very much what we are dealing with right now. And, well, the protests that the Dutch farmers have been putting up since the summer have not changed their minds because obviously, like I said, these people are thieves and liars and they have their eyes on these farmers' land. So what they did is they came up with a new report in response to the protests, so to say, and instead of changing anything, they just changed the tone. So now they are pushing through, they are ramping it up, and actually the outcome of the new report is worse. So like you said, they are going to expropriate, forcefully buy out 600 farms in the next year. But it sounds a little nicer in the way that it's written in the little text. So that's it. I really can't say anything else about it. It is theft. They are taking away these people's property. They are taking away their lives. They are taking away businesses that have been in Dutch families for centuries sometimes. And people are becoming desperate. We had a farmer last week, 43-year-old man who killed himself because he said he couldn't take it anymore. And he's not the only one. There are countless of examples like him. That's heartbreaking. A 43-year-old farmer kills himself because of the government's determination basically to kill Dutch farming. When the state buys 600 farms, what's it going to do? And there's a similar program in the UK and various other countries. But what is the Dutch government going to do with 600 farms? Well, like they say, of course, that it's because of a nitrogen crisis, which is completely manufactured and made up. We don't have a nitrogen crisis. But what we do have in the Netherlands is a housing crisis, because our government lets in over 100,000 migrants a year, approximately. So obviously, our population is growing, and it's not because the Dutch native people are having a ton of babies. We all know that. So these people need to live somewhere. And there is no space left in the Netherlands. So what will they need to do? They will need to seize some of the land of these farmers in order to house new Dutch people, the newcomers of our country. So that is what this is really about. And of course, there's also the element of our elites not wanting us to have an independent or control over our food supply. And they obviously also don't want us to eat meat. So the farmers are standing in the way of their plans, and that's why they are being targeted right now. But we have to stop engaging in this narrative. Like I said, there is no nitrogen crisis. We have to stop even entertaining the thought. Well, even if there were a so-called nitrogen crisis, I mean, or the bigger climate change things, I mean, would you trust the people who govern us to be able to do anything about that? Right now, since the COVID came along, we haven't gone back to normal.
Heathrow is kaput. The baggage handling at Charles de Gaulle in Paris is outrageous. I just heard today that Montreal is like 7 weeks behind with getting its bags to you. So it's now early October. If you flew into Montreal in mid-August, there's a sporting chance they might have your suitcase organized for collection. So these guys can't run basic things like airport baggage handling. Why would you think that Justin Trudeau or Liz Truss or Mark Rutte or any of these guys are going to be able to save the planet? They can't organize the most basic municipal functions. Of course they can't. And again, the Netherlands, such a tiny country, you know, all of this is completely arbitrary. It shows once again that the things that they say is not what they actually want or what they actually mean. Nitrogen is just another crisis that they use to take away your rights, to take away, in this case, not just your rights, but also your property. I can't stress this enough. We have a government that says everything that you worked for, that you own, your life, your livelihood, doesn't matter. I want it, and so I get it. You have nothing to say about it. Is that really what the Free West is about? Is that what we want? Is that something that we should accept for any type of crisis that they can just create out of thin air? It's insane. And we should stand up against it. And I hope that the farmers will start doing it again. And they said they will, and I will support them 110%. What do your fellow Dutchmen make of this, though, Eva? We've just been looking at some footage of that boob of a prime minister of yours riding around on his bicycle like I think it was Queen Wilhelmina used to do a few years back, if I've got your Dutch queen sorted out in my head. I think it was Wilhelmina used to ride around on her bicycle. And people, all the photographers around him, the heroes of the Dutch press, they're all smiling and joking and laughing and having a grand old time. Are the Dutch people on board with the appropriation of their farmers' land and livelihoods? No, inherently they are not, because they see that this is going to be a problem, and they will definitely, if they don't see it now, they will definitely see it soon, because we're talking about our food supply. We're also talking, obviously, about energy prices that are going through the roof. So this winter could be hungry and cold for a lot of Dutch people. We're suddenly going to face serious poverty that's going to be lasting. But what I'm afraid of is exactly those little minions that you saw walking around our prime minister that are going to tell the Dutch people that the farmers are the problem, and that none of this, of course, is the government's fault, and that it's all a legitimate crisis that needs to be countered, and that people like me are far-right conspiracy theorists who are trying to warn you for things that don't exist. So that is what they are doing. And I have the most crazy examples of this. Even the other day, which would be funny, Mark, because I know that you always love to call me the milkmaid, right? Because that is what the Dutch press used to call me in response to the things that I've said about the farmers' protest. And now a Dutch state-funded medium has come forth and used that photo of mine that you sometimes put at the beginning of the show, where I'm holding some bottles of milk, protesting for our farmers. And they said, this girl is not just holding milk. She's holding a symbol of white supremacy. So that is what they do. They come, they vilify us, they try to put you in the bad corner of the spooky people, all the far right, all crazy. And that way they try to influence the public opinion on the farmers. And I think that our government counts on them for it, and they just try to take as much time as they can to stall it and to have, you know, the image be changed about the farmers and about what they are doing. And that's how they always do it. That's their strategy. And I hope that our Dutch people will see through it for once and will say, no, listen, you just don't touch people's property. Get out. Well, if milk is a symbol of white supremacy, I would have thought char-broiled hamburgers would be a symbol of black supremacy. Oh, there we are. There's our favourite Hilversum milkmaid. Yeah, that's code. That's white supremacy code right there. Take it off the air before they complain to Ofcom about it. This Hilversum milkmaid
has been sent to save the Netherlands. These are first world nations we're talking about, and people are going to be freezing and starving and dying because of the incompetence of guys like that bicycling nitwit in the Netherlands and an awful lot of other governments around Europe and the rest of the West. Thank you. And that is a terrible... By the way, this 43-year-old farmer driven to suicide by these lunatics. They don't care. Thank you, Ava. It almost is like that's what they want.